sambo och min livspartner då. Vi har ju öppnat upp ett personligt träningsställe här i Göteborg. Där vi sysslar med enbart med personlig träning. Och det är ju ett ställe som hon och jag har fått bygga tillsammans. En livsfilosofi och en livsstil för oss. Och glädjen att få träffa människor varje dag och få kalla det ett jobb. Världens lyckligaste. Och det är alltid jobbigt när man går in och försöker korrigera lite. Vi letar efter, ingen kan vara helt perfekt. Vi vill jobba på det. Kom igen, nu ska vi jobba till kaklet här. Kom upp. Jag är med två till. Du får mycket hjälp upp där. Du håller i grejerna bara. Kommer ner, jobbar upp. Snyggt. Så det där var för hela överkroppen. Bra. Jävla bra. Då måste vi få vila. Bra. Så gör vi precis som lilla roddar nu på slutet. Det är träning här uppe. Gå lite snabbare nu. 4, 5, 6, 7, 8. Vi lägger av där. Tack. Bra. Bravo. Tjusigt. Ja, det är precis det vi vill ha. Bra. Nu ska vi göra några stretchar på dig. Yes sir, yes sir. Men andas lite först då. Vi ska göra bollstretchen idag. Det är en trevlig liten sak. Och sen ska du få börja med. Yes sir, du kommer in ännu längre nu då, så jag vill ha dig nästan precis där. Trycker på, rumpa stark. Och så tar vi 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, andningen perfekt, 2, stark rumpa, sista, färdig, bra. Och de trycker ut ungefär 7 sekunder, så det är ju jätte... Där har vi explosivitet, kunna använda musklerna, jättesnyggt. Gud vad snabbare.